kan få på beachparty med några vänner. Kolla läget och vad som händer. Vi är taggade, ja alla är. Men inga brudar tutar för så fick han där. En liten tjockflint i strön, men han var superpopulär. Vad är det han gör? Varför är det så här? Nu ska jag visa dig en hemlighet. Fängslande avhängighet. En magisk dans, hypnos och trans. Jag räddar livet på en gammal krabba. Han var berövad och fångad i knipa. I bryggas diska bäras